Hallå då, hallå! Hallå då! Idag ska vi köra Who's Most Likely To, eller pekleken som många känner den vid, eller typ Vem av oss? Jag har hittat några påståenden eller frågor, typ vem av oss, bla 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 bla, och så ska båda svara. Vem av oss var inte planerad? Jag tror också att det är. Eller jag var inte planerad. Va? Var du planerad? Ja, hoppas det. Alltså pappa och mamma hade ju bara dejtat varandra i 2 månader Så när bra. mamma blev gravid. Det är sjukt. Ja. Sen var de ihop i 12 år så att jag tycker fan det är cred till dem alltså. Vem av oss har eller hade mest underkänt i skolan? Det är du. Nej, jag tror det är du. Vet du hur grym jag är i skolan är? Hur grym var du? Hur många underkänt hade du då? Nej. Studenter räknar vi då, för det har vi båda gjort. 1. 0. Var det flest A då? Ja, där är Men nog du. gud. För jag hade inget. Jag hade 6. Ja, men den frågan hade inte jag med. Vem har störst chans att bli arresterad för något olagligt? Varför då? För att du är sån. Är jag olaglig? Ja. Vem lagar godast mat? Ja, vadå du? För att jag lagar jättegod mat. Lagar du ens mat? Jag har bakat själv i 3 år, men nej, jag lagar inte mat. Jo, i mikron ja, på 7 minuter. Nej! Vem utav oss är risigast i magen? Är det du? Jag vet inte. Jag tänker bara typ att jag fiser konstant. Ja, men då är det kanske du. Så jag fiser ju också ganska mycket. Gör du? Fast gör du så smyger då? För jag hör dem aldrig. Ah, okay. Vem utav oss spenderar mest tid på sociala medier? Det gör nog du. Dina Snapchat, alltså du är ju fan inne hela tiden. Det är faktiskt nästa fråga. Vem snappar mest? Ja, du. Fast det sjuka är att du har mer poäng än mig på Snapchat. Nej, fortfarande, nu har jag gått om med typ 10 000 nu. Ska vi gå in och kolla? Kollar du vad jag har? Ja. Va? Jag har 272 688. Tänk om vi hade det i prenumeranter. Jag ser Kan du att, bara gå in här? ser att jag har fått naglar. Var det jag? Jag har fått naglar. Jag bara. Jag får naglar. Var det jag? 260 Du har gått 342. om mig jättesnabbt. Ja, för att jag blev så chockad när du skickade med att du hade mer poäng än mig. Man bara, ursäkta, jag snappar varje fucking steg jag tar. Jag ska ha mest poäng utav alla. Det har du nu. Nästa. Vem av oss är galnast? Du. Jag tror också det är jag. Vem har störst risk till att glömma bort någons födelsedag? Du vet att jag fyller år då? Det gör du inte alls. Nej. Vilken dag fyller år? Jag vet inte. Du fyller år 1 augusti. Ja. Jessica fyller år 24 november. Ja. Det är inte okej att du inte ens vet när jag fyller år. Vet du ens vilken årstid jag fyller år? Oktober. Ja. Jag fyller år på en högtid, vet du. Halloween. Ja. Jag vet inte vilken Halloween-datum är. 31 oktober. Jag tänkte säga 31. Nu var det inte tanken som räknades. Vem utav oss är tröttast? Jag kan vara jättetrött i perioder, men ibland är jag bara nej. Ja, men du är ju trött för att du gör saker. Jag är ju trött för att jag inte gör saker. Vem utav oss är mest hälsosam? Alltså jag ser dig träna som ett jävla as. Du typ såhär kan morgonlöpning och sen tränar jag friidrott och sen går jag till gymmet. Men alltså du äter ju bara mikrorätter. Det gör jag inte! Jag lagar mat. Jag lagar mat som man steker och kokar och jag lagar mat. Du och din cola då? Fast det är zero, det är inga kalorier. Och dina uterätter typ 51 gånger i veckan. Ja, men när jag väl är hälsosam så tycker jag att jag är mest hälsosam. Vem äter onyttigt oftast? Ja, det var ju jag. Vem utav oss är den bästa bilföraren? Jag kör mest. Ja, Jag är bäst. Jag tror- vet allt. Jag tror också det. Vem utav oss blir mest aggressiv bakom ratten? Du åker med mig. Men Ja, jag har åkt med dig. jag har åkt med dig. Jag vågar inte heller. Nej, för jag blir så aggressiv. Vem är bäst på att sjunga? Jag har aldrig hört dig sjunga i och för sig. Nej. Vem är smartast? Fan. Jag vill fråga! Och du pekar på mig också. Det är nog fan du. Jag tror också det. Jag tror jag är mest allmänbildad i alla fall. Ja. Vem är latast? Ja, det. Vem är mest oblyg och social? Vem kommer bli den bästa mamman? Du gillar ju inte ens barn. Jag tror dock att du kommer bli mamma före mig. Det tror jag va? Vem skulle passa bäst som skvallerreporter? Vem festar mest?
Vem kissar i duschen? Jag kissade i din dusch sist. Duschar du ens hos mig? Nej, men jag kissade då. Nej, jag har ju duschat hos dig. Bäst pedant. Alltså, vi är ju båda lika stökiga. Ja. Fy fan. Alltså jag skulle inte kunna bo så här. Nej, men jag förstår det. Jag kan inte heller leva det här. Det är kattsand över det här jävla golvet. Men du har inte så jävla rent heller. Jag tvättar i alla fall. Okej. Vem har finast hem? Om det hade varit städat. Det är svårt att se din lägenhet. Jag tror att typ så här, för din är typ uppbyggd så att den känns större. Den är ju inte jättemycket större än min. Nej, min är väl typ mindre. Vad var din? Min är 27. 31,5. Min är 27. Ofta, men den känns större. Ja. Men jag tycker nog mitt kök är finare än ditt. Ditt kök är större. Om du diskar så ser man köket. Så. Jag gillar att jag har badkar. Ja, det är bra. Vem springer snabbast? Vem är mest lik Ove Sundberg? Så vill du säga att det är du. Det är ju du. Jo, fast på ett sätt är det nog du. För du är inte så här, jag tror du är ganska snål med dina pengar och ekonomiskt. Ja, det. Så blir du säkert jätteglad om någon bjuder dig. Så jag är väl likadan. Vem kan bli argast? Vem skrattar mest? Vem gråter mest? Vem skulle ställa upp i Paradise Hotel eller liknande program? Vem är mest feminin? Det tror man egentligen inte. Man tror att du är typ så här pojkflicka bara för att du är så här, tränar, typ så här. Men du är nog mest såhär, fixa naglarna. Alltså jag måste verkligen måla naglarna innan jag går ut och jobbar. Typ så. Men ser du mina? Jag har ju slutat bita. Jag har slutat bita på naglarna. Kolla. Farmor kommer vara så stolt över mig. Vem tjänar mest? God damn, du tjänar för fan 10 000 mer än mig. Vem har tråkigast jobb? Det är du också. Bara på Arlas kyllager. Alltså vad är det vi gör? Jag har bara sett typ snabbt när det står så här: hämta 35 gräddfil. Jag åker truck i 5 grader varmt. Efter grejer till Le Mans. Och jag jobbar på förskola, så jag har ju kul i alla fall. Ja. Vem talar sämst engelska? Alltså jag är egentligen bra på engelska, men när jag pratade så blev jag så nervös så jag började prata östgötska. Vem har snyggast mamma? Jag kommer fan inte ihåg hur mamma ser ut. Hon ser ut som mig fast lite mer utländsk. Fast hon inte är utländsk. Men alltså din mamma är ju så här vältränad. Nej, din mamma garanterat vältränad och grejer. Hennes mamma ser ut typ, har ni sett 5 myror fler än 4 elefanter? Men min mamma är lika elefanterna. Nej, hon är lik hon Eva. Vem har snyggast pappa? De är ju så lika. Alltså de är fett lika. Alltså jag vet inte. Jag tycker att din pappa ser yngre ut än min pappa. Och det är ju tvärtom. Ja. Jag har alltid sagt att Thomas är skitsnygg. När Thomas ringde mig häromdagen så bara, det här är din favoritfarbror. Man bara, ja, för jag har så många att välja på. Alltså jag menar, de ser ju typ likadana ut. Fast din pappa är nog ett strået vassare där kanske. Ja, det tror jag med faktiskt. Ja. Vem har snyggast farmor? Yay! Och det var alla påståenden eller frågor från Who's Most Likely To pekleken Vem av oss. Glöm inte att kommentera Prenumerera. och se flera. Och Badare.